ensam. Vi jagar för att få det bra, så att vi aldrig hinner ha det bra. Och vi ser ut som vi har magsår ända upp i ansiktena. Ja. Stockholmare skulle bara skjutas med något special förgiftat krut. Stockholmare skulle allt besprutas med någon DDT, så vi tog slut. Sista versen. Andra städer, det är bara en stad. Men vårat jäkla city, det är bara en förvuxen lantaffär. Vi skulle ner i tunnelbanan, hela byket, och få stanna där. Stockholmare skulle bara skjutas med en specialbrist. Tack så mycket, Jonna Evide-Lindgren, för ett underhållande.